Okej, Blondie, då kör vi en vän. En. You can never face me. FPS-lag. Yes. FPS-lag är på Hearthstone, det är starkt. Yes. FPS-lag är strong. Alltså, intressant start. Hallå du. Thrall versus Thrall. Oh man, opponent still choosing, vad för helvete. Han krossade precis en Miracle Rogue. Han åkte på den ganska hårt. Alltså, ja, Miracle är inte lika starkt längre utan Leroy. Jag fick ut så mycket jävla sketkort här som var tvungen att slänga spells. Bara typ slut och spela. Han card var så jävla mycket bra. Alltså han gjorde allt så jävla bra hela tiden. Han fick ut liksom såhär preparation plays och grejerna medan han bara shadowsteppade ner sin vet du, auctioneer och grejer. Han gjorde det asligt hela tiden. Man fick aldrig bort all jävla skit eller ut. Så so I just flooded the board and killed a nigga. I can just kill a man. Oh, I could just kill a man! Okej, okej, intressant kort. Två intressant. Nästa kortet. Yes. Maybe I should reveal my hand. Ja, Sosama, som vanligt. Svårt spel. Okej, okej, nu ska vi se. Value place, kom av med. Vad är det med all drawing, come on again. You can never face me. Oh, fuck you. Vi slår dig på nosen. Bop you on the nose. Det var kul i Göteborg då. Jo, det var nice. Vad sa du? Det är value place. Man, you cray-cray. Hur ska jag någonsin klara en sån här fiende? Sån stark hit. Fast det är cool. Oh, oh, oh no. You didn't think of that, now did you? Dummy. All these one ones, handle them. Shit. Jag har ingen tension. Vad står det där? Ja, han överlever också. The all good dock Navlys. This could see. Oh, jo. Oof. Här har vi core drawing på G, oh, men. Oh, jo. Fan vad bra. Fan, hejsan hoppsan, grattis på dig. Mot helvete med den, Ta ett ägg. Ägg. Lägg ägg, va? Hur ska jag till det här? Vet du som gjorde surprise visit här igår? Eller? Alex? Nej. Filip bara tog bussen ut utan scenen och bara ringde mig. Jag är ute i ondsal nu, bara. Ja, det är klockan 8 igår typ. Jävla fil. Jag sa ju att han skulle till Kungsbacka. Jag sa innan, jag tänkte bara att han skämtade. Först så drog han ut. Sen sa det, jag bara, vid Västra Haga. Jag bara, aha, okej liksom. Så gick jag ut, gick till hållplatsen. Så tänkte jag, så fan, han är inte alls här ju. Vad är det för skit? Så tänkte jag, Västra Haga. Bara, nej. Gick han av där borta liksom, vad fan. Så tog jag, vet du, fick jag ta fucking... Jag slutade liksom, ja, jag går hem liksom, så tar jag bara moppen bort. Och jag plockade upp negen liksom, but oh no, det är inte easy. Då hade han ju, då hade päran och självklart tagit moppen. Och då var de borta. Så fick jag ta cykeln och hämta honom. Långt bort, nej fan, måste jag gick av fel hållplats. Jag gick av mitt i natten typ. Ja, men jag gick av Västra Hagen ut i rondellen som ligger i Valdehållet. Vad gjorde han när han bara såg det och sen drog eller? Eller slaggade han? Nej,
han var som de var menar skulle ta sista bussen hem då, så gjorde han aldrig och vi glömde tiden och slaggade. Ja, så slaggade han, så drog han, drog ju nyligen, han var där i levla dag. Men det är med. Nu stannar Filip och bara helt plötsligt bara, jag måste nu bara. Amen. Jävla tant på din helvete namn. Feel the power of will. Stop! It ain't funny, man. You're going down, man. It ain't funny, man. Oh, fat. Come on. 4 damage. Fuck you, shit, nigga. Ja, men skojar du, perfekt. Buskel! Ska vi se. YOLO. STÄNÄG! Är du med då? Hur kan du? Nej! What will I ever do? Wait. Oh, så fick jag spel på. rätt ordning. Ja, man brukar alltid få det där basket någonting. Jag vill säga då, bara släng kort i helvete. Ja, okej. Okay. Wanna play hard, boy? Alla kyrkor brinner, helvete. Nej. Inte rättvist. Nej! Inte ballon! Fuck. Som slått. Fuck your skit, neger! Oh, mäktiga one-one poke när du healt åt dem ute. Dö! How dare you! This ain't right, nigga. Minions, servants, soldiers of the cult. Obey the call of Kel'thuzad. Spelar ingen roll då, vad är det där jävla kort? Where's my goddamn cards? Jag måste skit i kort, where is everything? Jag har ingen card drop, men du kör hoggek. Ja just det, varför dör det? I forgot. It's never going down. Wow. When Liton... Nej men, jävla ette hette. Fan vad value ägg du har fått där. Där går in i helvete. Tänk om jag har fått en av mina typ två flametong totems just nu, det har varit jättenice. Eller om jag har fått några andra bra kort typ. That's the problem nowadays. Va? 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 Nej! Vad fan? Nej!
Tänk om han hade kommit upp med death rattle också. Tänk om. Ja, okej. Nej, vad fusk. That's nice, I guess. Åh, Keltus, I never gonna die. Okej. Vad fan gör man nu då? Offra min stackars hogger för det. Ain't a half man. Ain't half man. Alltså. Heal. Odödligaste handen någonsin. Oh my god. I will mourn your death. Nigga, you cray. Ah! Men det är cool, jag hade safety här. Fucking hugger, man. Oh, hugger! I'm going to lose now. Shit. Jävla keltusad OP. Jävla keltusad bugs i helvete. Oh my god, so eller det är jävligt skumt egentligen liksom va. Man dödar han och sen när han dör så restar han sig själv. It's so weird. Nej! Ser du damagen på bordet? Du är körd men... Det är cool då. Nej! Det är cool deafing då. Så cool man. I got you! What can see me? Yes! Oh, the game, man. Good game. Oh, you skojar! What a bunch of bullshit! That's a good match. Exile, thank you, Brinne Helmut. Rematch, man.